Hej! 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 Hej, det är Ella Spets. Hej! Och jag är 16 år gammal. Och jag har sjungit sedan jag var 4 ungefär. Nästan sedan jag kunde sjunga. Och jag är jätteglad att vara här. Vad tänker du köra för oss? Let Me Love You med Mario. Okej, okay. Varsågod. Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hey? I know you smell the perfume and the makeup on the shade. You don't believe her stories. Alltså förlåt. Alltså jag fixar inte det här sångsättet. Sjunger han så här? Nej. Nej. Nej, men det där är en liten trend, fast den här är taget till sin yttersta extrem. Nu pratar vi liksom sångteknik och lite uttalat. Skulle du kunna sjunga en Amy Winehouse-låt utan att sluddra på tungan? Så att det låter som att du har fått ett bisting i tungspetsen. Ja. Ja, tack. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water. And I think of all the things what you do, and in my head I paint the picture. Okej, okej. Vet du, du sjunger så här, paint a picture. Mm. Picture water. Ja, men det, är det heter ju picture water. Alltså, men det där känner vi igen annars som många andra sångerskor. Ja. Det är lite ett sätt att sjunga på, men du gör det väldigt extremt. Vilka gör det? Jättemånga, faktiskt. Alltså, för det är väldigt frustrerande. Mm. Nämligen att du gör så och att du gör det så jävla mycket så det förstör allting. Man tänker det som bara på det. Ja, du måste titta in det. Det är liksom en djupare än att bara fixa över en natt. Ja. Okay. Kommer inte bli någon guldbiljett. Okay. Nej. Tack för att du kom. Tack. Tack. Mm.